Tja, Fredrik här från Let's Fish Movies. Jag har fått tag i en Onvik plastbåt som jag tänkte renovera. Den är 4 meter lång, 1,50 bred. Den kommer bli perfekt till fisket som jag och Linus tillämpar i mindre sjöar. Så att vi ska bygga om lite kastdäck här. Vi ska göra ordning så vi får fram lite el till motorn. Och ja, får vi se hur det går längs vägen. Tycker vi sätter igång. Det vi ska börja med då, det är att slita ut de här gamla bänkarna och såga upp golvet som är helt trasigt. Så att jag har en vinkelslip med en sliptrissa på. Vi har en sticksåg, en bandslip och en fein så vi kan såga ur alla detaljer som vi vill få bort. När vi använder slipar så använder jag skyddsglasögon och andningsmask. För glasfibret det vill man helst inte andas in. Jag kan ta och visa er hur båten ser ut. Vad som är trasigt och vad som kommer behöva göras i ordning. Börja med bänken här. Den sitter helt löst. Så det här, ja. Den tar vi loss. Vi har en lucka i golvet där som redan är trasig. Här är, ja, golvet är sprucket. Det är hål. Jag vet inte varför de har ett hål där. För det är inget hål bak i akterspegeln. Men akterspegeln ska vi bygga om ett kastdäck här ovanpå sen. Så det kommer bli en stor förändring i den här båten. Den kommer inte alls vara så här öppen. Vi ska knacka bort lite kantlister. Och sen ska undersidan få lite kärlek också. Den behöver slipas och plastas om för det är hål och lite sprickor i skrovet. Men jag tar och ställer från med er. Slänger på snabbspolning så får ni se hur jag går tillväga. Nu kör vi. Nu ska vi se, nu har jag slipat upp ovansidan av lådan. Det var ju tur att jag började med ovansidan. För där är det vatten. Det där vill jag inte ha ute i den övriga båten. För då börjar den här stå och torka ännu längre än vad den redan har gjort. Så att det där får vi försöka skopa ur. Torka ur lite försiktigt så att vi kan fortsätta och såga ur den där lådan. Sådär då, då har jag sågat ut alla bänkar, allt ruttet golv. Akterspegeln var ju tyvärr också rutten så den var vi tvungna att såga upp. Den kommer jag också gå loss på nu och ta bort det ruttna träet som var under plasten. Så vill jag att den ska hålla för en 10 hästars motor som jag hade tänkt att ha på den här båten. Men grovgöret är ju gjort. Nu har vi sågat ut allting, slipat ner de värsta kanterna. Så nu är det bara att finslipa ner det värsta. Gå loss på plasten så att vi kan lägga dit nya skivor, plasta på nytt. Det här kommer jag spela in lite successivt då jag har tid. För just nu har jag semester så det kommer bli att jag har mycket tid till familjen. Och en hel del tid till att bygga. Så jag ska nog få ihop en film där jag visar er steg för steg hur jag går till väga. Jag kanske inte går igenom jättedetaljerat hur jag gör, vad jag tänker på, vad man ska tänka på. Jag har fått mycket inspiration från Tobias Fernstam till exempel. Det är en riktigt duktig fiskare, en riktigt duktig båtbyggare. Han har gett mig mycket tips som jag kommer använda mig utav i mitt projekt. Där kan jag starkt rekommendera att gå in och titta på honom för att få de tipsen som jag tar inspiration ifrån. Jag gör så, jag plockar ihop lite grejer här så hoppar vi in i nästa steg. Så då, nästa steg är att göra en mall till golvet. Jag har ju slipat ur allting, vi har dammsugit. Jag ska tvätta ur det med lite aceton. Bara för att få plasten och allting att bli riktigt ren innan vi börjar plasta. Men innan jag börjar kladda med det och stampar in massa damm igen i båten. Då tänker jag att jag lägger ut en täckpapp. Jag har lagt ut kartongbitar. Bara för att stötta upp pappen som jag har här.
Den kommer jag rulla ut, rita med en blyertspenna på pappen, klippa ut den sen, lägga ut den på den träskivan som vi kommer plasta fast. Så får vi en perfekt mall som vi kan börja plasta på undersidan och förbereda för att lägga dit sen när plasten och det har härdat, som vi behöver lägga på de delar där det inte har varit någon färg tidigare. Så där, då har vi klippt till mallen. Då lägger vi den ovanpå skivan som jag tänkte använda mig av. Så drar vi fram en spritpenna, markerar ut vart vi ska såga. Sen när jag har plastat golvet, förstärkt det, då kommer jag ge mig på att börja såga i den här. Så att vi kör lite moment emellan när saker och ting står och härdar. Samma typ av mall kan man även göra till akterspegeln. Vi tar en bit papper. Så att du ser att den täcker hela ytan där du vill rita av nu. Det vi kan göra är att vi redan nu skär ett litet snitt där. Så. Sätter vi en liten tejpbit här. Så, då håller den i sig. Och nu då så kan vi bara följa med pennan efter den formen som vi vill forma våran akterspegel. Det här är ju bara att trycka ner, hålla ner pappen och dra med pennan. Du formar pappen efter vinklar. Pressar in den lite grann. Och även här, tryck ner med händerna. Forma pappen efter vinkeln. Dra med penna. Så då. Nu tar vi loss den här. Tar vi fram saxen. Så har vi en perfekt mall. Till akterspegeln. Lägger vi den på en träskiva, ritar av den och sågar ut. Så då, vi har dammsugit. Ska vi torka av lite grann med aceton. Sen ska vi börja förbereda för plastningen. Och till plastningen kommer jag använda mig av skyddsmaterial. Lite fel andningsmask egentligen. Sen använder jag mig av gummihandskar för att skydda händerna. Jag vill inte ha polyester och härdare på händerna. Rörsticka, någonting att mäta upp polyestern med. Härdare, polyester, aluminiumroller. Jag kommer plocka fram en tygroller för att applicera polyestern med också. Det kommer gå lite snabbare än att sitta och dutta med pensel. Och plasta på de delarna som inte är målade först och främst. Och även laga upp de ställena där vi har sågat bort bänken. Ja, bak i akterspegeln och lite sådär. Jag tycker vi sätter igång. Förbered lite. Ska vi börja blanda? Vi har förberett, klippt ut alla bitar som vi ska sätta i botten. Och det är lika bra att förbereda sånt, för när man väl har börjat blanda det här så tar det ungefär en halvtimme så är det härdat. Och då är det jobbigt att stå där och klippa grejer för att man inte har bitarna färdiga. Så att vi börjar med den här mindre burken. Ser vi hur mycket som är kvar. Tänker att jag blandar 2 deciliter. Så, då har vi 2. Nu ska jag slänga på en till. Jag tror att det är sista i den här. Jajamän. 3 deciliter polyester. Så. Och då står det på härdaren. 2%. Det betyder alltså 6 kryddmått härdare. 1, 6. Så, nu ska det här vispas i ordning ordentligt. Så där då. Eftersom att vi är utomhus slänger jag ändå på mig skyddsmask och glasögon. Det gäller att ha lite tempo när man väl blandar i ordning, slänger dit mattan
och rulla på polyestern. Det gäller att jobba ut bubblor och annat snabbt så att det liksom börjar forma sig. För det går fortare än vad man tror tills det börjar härda och blir svårt att jobba med det. Det jag gjorde misstaget var ju att jag blandade för lite åt gången. Jag fick ju hoppa ur och i båten och blanda mer. Men jag tror att hellre man gör det än att man får för mycket i burken som står och härdar. Och det blir problem på det sättet att det tar slut. Så att lite åt gången får man vara snabb, hoppa ur och i, blanda mer om det tar slut. Men så här ser det ut då. Jag har inte lagt så många timmar på det här projektet än. Och jag har ändå kommit så här pass långt. Rivit ur bänkar, slipat, gjort så mycket det bara går de timmarna jag haft tid att jobba. Nästa steg ska vi såga. Som är här bredvid. Men jag ser här att den går inte riktigt ner här som jag hade tänkt mig. Då får jag rita på lite här där det behöver sågas lite till. Så där vart den. Ska vi gå bort och kolla hur den blir. Ser väl helt okej ut det där, va? Då hoppar vi in i nästa steg. Då blir det att slipa bort den lösa plasten. Och fästa akterspegeln. Vi ska plasta dit den. Jag tänkte sätta igång. Blanda lite polyester. Tar vi och sätter dit den där. Det jag har gjort här nu för att få en så lyckad plastning som möjligt. Så har jag klippt ut alla glasfiberbitar som jag ska fästa fast på kanterna och runt om. Jag har även skruvat fast klossar på baksidan av akterspegeln. Genom de klossarna så har jag dragit lite fetare skruv för att då tvinga fast träskivan på baksidan. Och då får vi den att sitta stumt emot akterspegeln när jag väl börjar plasta. Det jag gör nu är att jag viker glasfiberremsor över hörnen. Det kommer inte bli helt 100% för att det är svårt att få polyestern och glasfiberväven att samarbeta när man viker den över hörn. Men jag gör så gott jag kan för att fästa fast skivan på den. Det kommer också gå att slipa bort lite luftbubblor och annat. Min tanke är att lägga två lager glasfiberväv runt om, platt på och på kanterna för att få det så starkt som möjligt. Vi sitter akterspegeln på plats. Det är dags att lägga i golvet. Och det jag har gjort nu är att klippa upp remsor som vi ska fästa fast golvet med. Ställt i ett batteri och en sten i mitten för att tynga ner golvet så att det verkligen ligger och sviktar på de kanterna som är kvar från det gamla golvet, eller från skrovets form helt enkelt. Men vi tar och blandar ordning lite polyester. Plastar vi fast där. Det här kanske inte är efter spelets alla regler, men jag är en glad amatör och det är så här jag kommer bygga min båt. Det funkade på den tidigare jag byggde i ordning. Det kommer nog funka nu också. Jag tar och blandar ordning lite polyester, sätter vi fart. Plastar skarven här så passar jag på att lägga ett lager glasfiber över hela skivan. För den här behöver stärkas upp lite i kanterna igen. Det kommer bli ett lager till på mitten som kommer göra det här golvet stenhårt. Det kommer göra så att hela den här ytan går att bygga ett kastdäck på sen med lite reglar och andra klossar som ska limmas längs kanterna. Och nu efter några timmar, då är golvet färdigplastat. Jag har precis lagt glasfiber på hela golvet här. Jag har även plastat på lite extra bak i akterspegeln så den ska bli stenhård. Vi ska slipa i ordning lite små kanter här sen. Fixa i ordning lite fula skarvar som har blivit. Det ska slipas innan målningen och det sen. Men det här var nog allt för det här avsnittet. Tumma upp det här klippet om du vill se mer från vårt båtbyggande. Det kommer hända en hel del till på den här båten, det kan jag lova. Det ska målas, det ska byggas kastdäck, det ska in bli lite schyssta prylar, ekolod ska monteras, batteri ska ställas på plats.
som sagt, släng på en tumme så filmar vi nästa avsnitt. Glöm inte det. Prenumerera gärna på vår YouTube-kanal. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er så länge. Let's fish!